En av höstens stora snackisar i Travsverige är ju att det är samarbete med SHL. Och idag på stallbacken så plockar vi upp en riktig travälskare i Anton Axelsson. Kan man kalla dig travälskare? Det kan man. Nu har vi haft så mycket matcher så senaste tiden att jag har haft så jättebra koll. Men jag älskar sporten, det gör jag. Och du är på vid, ibland i alla fall ser man här dig. Absolut, jag är här så ofta jag kan. Nu fick vi en dotter för ett år sedan här snart, så att det har blivit så mycket som jag hade hoppats på. Men så ofta jag kan så kommer jag hit, ja. Hur kommer det sig att det är så många trav, eller hockeyspelare som är travintresserade, tror du? Bra fråga. Jag tror det har gått i arv lite, att man kommer in i ett hockeylag och så märker man att de äldre gillar trav och så fastnar man lätt för det. Det är en bra sport, skulle säga fantastisk sport, så att då blir det lätt att fastna för det om det är andra som kan berätta lite vad det är för någonting, så att säga. Idag har du med ett nyförvärv både på travbanan och från Frölunda som heter vad? Joey Crabb fick jag med mig idag. Han är nyinflyttad i Göteborg och till laget, så att han har inte så mycket för sig, så då frågar man om han vill följa med, och det var han sugen på. Hur förklarar du trav då för honom? Det är svårt, för det är, jag är inte sådär superhet på engelska, så att det är jävligt svårt att förklara vad rycka skor och sådana grejer, vad det är på engelska, så att jag försöker så gott det går. Hur påläst är du på kvällens tävlingar? Än så länge inte så påläst. Jag ska börja läsa på här nu, tänkte jag. Jag ska gå runt här lite mer och kolla läget, så ska jag sätta mig in i det. Man delar det. Tack så mycket.